välkomna jag och några kompisar med mig idag. Tumma. Och den här videon är Plant for the Season by Garden Warfare 2. Ja. Prenumerera, tumma upp och likea. Ja, nu ska jag bara göra en liten sak. Nu kommer ni få se. De kanske kan köra lite vidare. Jag ska bara gå och hämta vatten. Okej? Ja, jag går och hämtar vatten nu. Och efter den här gången, då ska de prova på ett litet uppdrag. Ja, mot jättar och sånt. Ja, då får vi se hur det går. Efter den här videon. Och det är nu. Nej, jag bara skojar, de måste ju träna lite.
det där var bara en sak. Förlåt för det hände sådär, förlåt. Ja, ja. Den här videon ska nog sluta nu. Hej då.